Och här har vi då avgången för tåg 164 som går till Tibet och som ska avgå 8 minuter i 8. Ombord på tåget och jag ska dela kupén med 2 kinesiska damer. Hello China! Hello China! Tåget avgår i tid och sen kollar personalen att man har tillstånden att resa till Tibet. Utan dessa tillstånd kommer man inte in där. Tillstånden söks från Tibet genom någon researrangör. De här boxarna matar syrgas till vagnarna. Det finns 2 separata syrgassystem för att förebygga höjdsjuka. Syrgaskoncentrationen är 26%. Vid behov kan man få ytterligare tillskott via syrgasuttag till näsgrimmor. Hi girls! Hi girls! Hi! Hi. Hello! You will learn me Chinese and I learn you English. Okay? Okay. Okay. Hello Australia! Hello! And you are from China or? He's from Yeah, Hangzhou. Hello China! Hello! Good night China! And good night Australia! Ja, det är dags att lägga sig nu, för man ser ändå inte något då det är mörkt ute. Good morning! Ny dag igen och jag och australiensaren är i restaurangvagnen för frukost. It smells good. I Kina finns muggar med färdiga blandningar vart man tillsätter hett vatten. What you find out? And it's a big bother. Very sweet. Very sweet. Sweet, yeah. But you, Yeah. Vi passerar samhällen, städer, skogar och framförallt odlade marker. Resan tar 2 dygn eller cirka 50 timmar att åka från Shanghai till Lhasa i Tibet. Sträckan är drygt cirka 4400 kilometer och en soft sleeper biljett kostar 1570 kronor. Järnvägen är världens högsta järnväg och sista sträckan fram till Lhasa i Tibet invigdes i juli 2006. Byggandet påbörjades 2001. Vagnarna är byggda av kanadensiska Bombardier och Nortel har stått för tågens trådlösa kommunikationsteknologi. Och motorerna är specialbyggda för att klara den tunna luften på de höga höjderna. Tåget gör korta stopp på flera stationer. Desto längre vi kommer desto mer kuperat blir det, samtidigt som vi klättrar högre och högre hela tiden. Varje vagn har 2 toaletter och tvättställsanläggning. Maten är faktiskt riktigt bra och till bra priser. För det mesta blir det ris och olika kötträtter. Järnvägen går genom väldigt många tunnlar. Däremellan finns vackra dalar med älvar och sjöar. Det behövs enorma ytor och anläggningar bara för att odla fram grönsaker för Kinas enorma skara av folk. Kina är ett stort land med över 1,3 miljarder invånare och därmed världens största. I Kina bor nästan 1/5 av jordens totala befolkning. hello China. Hello.
Hello. You like it? Good? Good? Till middag blir det jakkött och ris. Man äter för dryga 50-lappen. Dagen börjar gå mot sitt slut och tåget tuffar vidare längre och längre västerut. Good morning, girls. Good morning. Good morning. Hello. Och nästa morgon ser man att landskapet har förändrats en hel del. Längs järnvägen följer även landsvägen. Merparten av sträckan ligger på över 4000 meters höjd och långa sträckor är det endast stepp där nomader bor med sina jakar. Vi kommer högre och högre upp och nu har vi snöklädda berg runt om och här ligger även snön på backen. För att inte permafrosten skulle bli alltför lerig under sommarhalvåret har hälften av järnvägen byggts upphöjd över marken. Stora delar av sträckan var tvungen att byggas med permafrost för att undvika att rälsen skulle frysa under vintern. Tåget drar fram genom ett fantastiskt landskap. När vi passerar förbi Kannunbergen är man omgiven av snöklädda toppar i timmar. Ungefär 55 mil går över glaciär, tusentals meter över havet. Den högsta punkten ligger på 5072 meters höjd, vilket gör järnvägen till världens högsta järnväg. Kritiker argumenterar att järnvägen bara är ett ytterligare sätt för Kina att öka kontrollen av Tibet. Att öka befolkningen av han-kineser, vilka är majoritetsfolket i Kina, och strypa den tibetanska identiteten. De säger att tåget är det hittills största hotet mot tibetansk kultur och religion. Tibetanerna själva tiger helst när järnvägen kommer på tal. Kritik mot järnvägen är känslig eftersom detta är ett prioriterat projekt uppifrån. Kinesiska folkets dagblad skrev i tidningen i samband med 40-årsdagen av att Tibet blev en autonom region till Kina, att Tibet kan bara under kommunistpartiets ledning ha nått dagens välstånd och utveckling. Man hinner med flera måltider på resan och maten är faktiskt bättre än man förväntade sig. De flesta kineserna har matsäckar med sig, troligen för att det är billigare än restaurangens mat.
在就找你比哇，你里巴那用着巴咩，你里不么呀弄巴哟，你三把切几小拉哟，你三把切几小拉哟。下山车，我下木不呢，拉下山车。Järnvägen följer längs stora platån på nästan 5000 meters höjd. Man ser många vackra vyer längs järnvägen och det är rejält byggt med staket längs sidorna och planlagda områden med stenplattor och snöskydd. Och isen ligger kvar i bäckarna och jakarna betar på de stora platåerna. Från fönstren ser man mycket djurliv. Man kan se antiloper, vildåsnor, hjortar och jakar. Vi gör ett kort stopp på Andu-stationen som ligger på 4700 meters höjd och vi är nu inne i Tibet. Man ser några enkla hus och tält var nomaderna bor. Den högsta punkten vi passerat ligger på 5072 meters höjd. Och härifrån börjar järnvägen gå neråt i höjd och vi går nu söderut. Och vi har kommit ner på lite vänligare höjder där nomaderna lever med boskaper som framförallt är jakar. Nu var det lite konstiga rätter, men för kinesiska var det inga problem. Vi pratade faktiskt en hel del utan att förstå varandras språk. Det här är stora platåer med stora öppna fält mellan de snöklädda bergen. Och vi närmar oss slutmålet på tågresan. Färden har gått västerut och under dagen har vi fortsatt söderut. Försenade anlände vi då Lhasa klockan 21:30. Amala gyatsu chi wo